Rullar det? Sådär, låter det. Hej och hallå! Ni som har följt mig ett tag vet ju hur mycket jag älskar hemliga rum och mystiska platser. Och nu så ska ni få följa med mig in i ett av Sveriges, kanske en gång i tiden, allra hemligaste rum uppe i luften. Var är vi då någonstans? Jo, vi är nämligen på försvarets radioanstalt signalspaningsflygplan som användes mellan 1974 och 1998. Och jag ska visa er några saker här inne i den här hemliga platsen som jag tycker är oerhört spännande. Idag är det inte helt lätt att förstå att det här faktiskt var en av landets mest förborgade hemligheter. Exakt vilken teknik planet innehöll, det var extremt få som visste. På den här stolen så satt han som lyssnare på fysisk kommunikation. Alltså sån kommunikation som pratas mellan människor i luften, kan man säga. Och han var så oerhört begåvad så att han kunde hela 7 olika språk. Och det här, det spelades in på vad, undrar ni såklart? Jo, på de här. Det är ett gäng helt vanliga gamla kassettspelare. Här är några kassetter. Och så ska det finnas en sak här, jag tittar här. Här står det 7300 timmar. Och det var alltså den här operatören som skrev det här under ett av sina sista uppdrag. Så han alltså suttit här inne på jobb 7300 timmar. Bara en sån. När planet var ute på uppdrag så blev man väldigt ofta uppvaktad av utländska plan från andra sidan Östersjön. Så då var man väldigt noga med att man faktiskt mörklade allting och drog för till och med såna här små fönster överallt. Så att ingen i de här röda stridsflygplanen skulle se in vad som försiggick. Det fanns till och med ett uttryck som följde planet. Det finns inte, och om du har sett det så finns det ändå inte. Och här kommer något fantastiskt. Vi har fått tag på en film inifrån flygplanet från den allra sista flygningen. Håll till godo, för det här, det är unika bilder.